Teltonic RU240 är en router för dig som söker en kompakt 4G-router för till exempel maskin-till-maskin-kommunikation. Häng med, ska jag berätta mer. Teltonic RU240 är en router med grundläggande funktioner. Den är kompakt och den kopplar upp sig via 4G. Hastigheten via 4G den är upp till 70 megabit per sekund. Vi tror att du som tittar på den här routern söker kanske snarare en stabil uppkoppling än maximal hastighet. Den här routern den kan koppla upp sig antingen via det trådlösa nätverket eller lokalt via två stycken Ethernet-portar. Routern har då tre stycken antennkontakter, en för Wi-Fi och två stycken för 4G. Och i kartongen så hittar du bland annat antenner och dessutom DIN-fäste som gör att du kan montera routern på en DIN-skena. Med följer också ett nätaggregat och nätaggregatet ansluts med hjälp av en Molex-kontakt på ena kortsidan. Den här Molex-kontakten är självlåsande så att kontakten kan inte så enkelt hoppa ur. Och i det här kontaktdonet så finns det också en ingång och en utgång och det gör det möjligt att till exempel övervaka eller fjärrstyra en funktion lokalt. Den här routern har grundläggande funktioner för att hålla uppkopplingen igång och om någonting inträffar så startar den om och försöker återinitiera uppkopplingen. Och du kan också lägga in fasta omstartstider om du vill säkerställa uppkopplingen genom att starta om routern med jämna mellanrum. Routern har grundläggande säkerhetsfunktioner som OpenVPN, L2TP, IPsec och GRE-tunnel till exempel. Den här routern den kan också övervakas med hjälp av Teltonicas RMS-program som gör det möjligt att via en webbtjänst hålla koll på vad som händer i respektive router du har i ditt system. För konfiguration så går det att ansluta routern direkt till en dator och dessutom så finns det en app som gör det möjligt att via det lokala wifi-nätet koppla upp sig och konfigurera routerns inställningar. Och när vi pratar om det trådlösa nätverket så rekommenderar vi kanske att du tänker på att nätverket är något begränsat. Det har inte de högsta hastigheterna utan det är mer lämpligt för att lokalt konfigurera routern eller enheter på nätverket bakom. Vi tror att Teltonic RU240 är en router för dig som söker kompakta yttermått och som vill koppla upp maskiner och processer där stabiliteten är viktigare än att få ut maximal hastighet i 4G-nätet. För mer information om Teltonicas RU240 så tittar du på vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300 och diskutera vidare med oss. Tack!